Ja, och då är tiden kommen att prata om Vimian. Och den personen som är med mig på scenen, ni ser inte det, men hon har tre hattar på sig. Maria Dahlöf-Tullberg, du är nämligen Head of Investor Relations, Communications och Sustainability. Tack. Välkommen, berätta mer om er. Tack. Vimian är ett globalt djurhälsobolag. Vi säljer läkemedel och medicintekniska produkter till sällskapsdjur, alltså huvudsakligen hund, katt och häst. Jag ska visa en kort video här som ger en känsla för vilka vi är. We're in the business of better lives, ours and our animals. There are over 500 million pets in the world, seen as family members by 91% of their parents. Meanwhile, the livestock industry faces massive pressure to reduce the use of antibiotics, making the prevention of animal diseases a necessity, both for them and for the health of consumers. The combined market is worth 45 billion euros a year. By 2025, it'll be worth 67 billion. To seize this opportunity, we've built a global, scalable platform of innovation-driven businesses within specialty pharma, diagnostics, veterinary services, and medtech. These companies are pioneers in global niches with unmet needs and sustainable above-market growth potential. And put together, we're unmatched. We are Vimian. Together, we improve animal health through science and technology for better lives. Ja, vi är alltså ett globalt djurhälsobolag och det vi har gjort är att vi har identifierat nischer av den här stora globala djurhälsomarknaden där det finns stora medicinska behov som inte är tillgodosedda och där konkurrensen är lite lägre och där vi ser en potential att växa snabbare än marknaden i stort. Och vi erbjuder då förskrivna och icke-förskrivna läkemedel till djur, medicintekniska produkter, huvudsakligen ortopediska implantat för sällskapsdjur, men även diagnostik och tjänster till veterinärkliniker. Och vi omsätter drygt 300 miljoner euro på årsbasis och har 1000 anställda runt om i världen. Våra kunder är 15 000 veterinärkliniker över hela världen och 1700 veterinärmedicinska laboratorier. Och vi har en ganska stark patentportfölj med 120-tal patent och vi lanserar ungefär 100-tal nya produkter varje år. Vi är då i djurhälsomarknaden. Det här är en marknad som kännetecknas av en stabil tillväxt sedan flera decennier tillbaka. Det är drivet av ett par starka trender och kanske framförallt det vi brukar kalla för humaniseringen av husdjur. Det vill säga att husdjuren idag behandlas som vilken annan familjemedlem som helst. Och pratar man med en veterinär så brukar veterinärerna säga att hundarna har flyttat utifrån hundgården, in i hallen, in i sängkammaren och ligger nu och sover under täcket tillsammans med sina familjer. Så att man behandlar sina husdjur idag som, precis som sina barn. Och efterfrågan på kläder, utrustning, foder och annat har ökat. Men kanske framförallt efterfrågan på mer och bättre vård. Och parallellt med det här har djursjukvården haft en fantastisk utveckling de senaste 10-20 åren. Där man idag kan bota och behandla sjukdomar som man för bara 10 år sedan avlivade djur för. Och med bättre vård så har husdjuren blivit allt äldre och precis som för oss människor så är det så att på ålderns höst så ökar också vårdbehovet. Så det har också, den här åldrande befolkningen har också drivit på en ökad efterfrågan på mer vård. Vi ser också ett ökat regulatoriskt tryck på att minska onödig användning av antibiotika och där kommer diagnostiken in som väldigt viktig för att förebygga och undvika onödig användning av antibiotika. Och det många undrar just nu är såklart hur står sig den här marknaden när det blåser snålt där ute och det är ett annat ekonomiskt läge. Och det vi kan se är att den här marknaden står sig väl. Vi har bra tillväxt i marknaden trots att det blåser snålt där ute. Det tror vi också att vi kommer ha framåt. Och tittar vi tillbaka till finanskrisen 2007-2008 så kan vi se att det var fortsatt tillväxt i den här marknaden fast det var en väldigt tuff situation. Och framåt då så beräknas den här marknaden vara värt drygt 100 miljarder euro år 2030 och växa ungefär med 8% på årsbasis.
Vimian då, vi är till 95% fokuserade på sällskapsdjur som jag nämnde. Vi har ett litet segment som heter diagnostik där vi även servar lantbruksdjur, framförallt laboratorier då med tester, alltså PCR och ELISA-tester för lantbruksdjur. Men annars är det huvudsakligen husdjur som våra produkter riktar sig till. Vårt största segment, Specialty Pharma, där arbetar vi inom 4 terapeutiska områden. Allergidiagnostik och behandlingar, det är ett oerhört intressant område som är ett väldigt bra exempel på medicinska behov som inte är tillgodosedda. 1 av 5 hundar är allergiska, men bara 1 av 20 får rätt vård. Och här har vi byggt upp en global ledande position inom både allergidiagnostik och behandling då. Vi har även dermatologiska produkter för att behandla olika typer av hudsjukdomar och hudproblem. Vi har nutrition som man använder för att behandla mag-, lever- och tarmproblem. Och vi tillverkar och säljer också läkemedel som är särskilt utvecklade för husdjur och anpassade efter olika raser. Här har vi ganska mycket spännande innovationsprojekt på gång också. Vi har lanserat hittills i år ett 60-tal produkter inom Specialty Pharma och vi har kommersialiserat helt nya allergitest som bygger på ny teknologi som vi har lanserat i år. Det har varit väldigt positivt mottaget av veterinärerna. Och vi tittar också på att utveckla nya allergivaccin här som har en 3-årshorisont på utvecklingen. Inom MedTech, vårt andra stora segment, som är 36% av bolaget ungefär, så har vi på 3 år byggt upp en ledande global position inom veterinärmedicinska implantat för husdjur. Så det är allt ifrån enkla plattor och skruvar som krävs för att behandla en fraktur över till de mest avancerade ortopediska implantaten som finns på marknaden idag där man faktiskt byter hela höftleder på hundar. Också ett exempel på en marknad som har utvecklats otroligt snabbt de senaste åren. Vi säljer även annan kirurgisk utrustning för veterinärkliniken och operationsrummet. Inom veterinary services så har vi ett medlemserbjudande till fristående veterinärkliniker där vi erbjuder tjänster inom inköp, marknadsföring, digitalisering och HR så att veterinärerna kan fokusera på det de tycker är allra roligast och gör allra bäst, nämligen det veterinärmedicinska. Och inom diagnostik som jag nämnde så tillverkar vi och säljer PCR och ELISA-test för djur. Och här har vi också en ny innovationsplattform som är ganska spännande inom parasiter för att testa och analysera parasiter där vi använder AI för att testa och analysera parasiter hos husdjur. Och det är faktiskt en mångmiljardmarknad där vi har kommersialiserat den här nya produkten i år och ser väldigt mycket fram emot att följa utvecklingen av det framåt. Vår geografiska spridning då, vi har närmare hälften av försäljningen i Europa, en stor andel i Nordamerika där USA är den största marknaden. Det är också världens största marknad för djurhälsa som växer starkt och är en spännande utvecklingsfas just nu. Vi har också en del av försäljningen i Asien, framförallt Australien, Nya Zeeland och Japan där vi ser att efterfrågan på mer och bättre vård också ökar. Vår finansiella historik kan man se här att vi har haft en stark finansiell utveckling de senaste åren. Vi har tredubblat storleken på bolaget och vi har vuxit vinsten snabbare än intäkterna. Blickar vi lite framåt då, så det vi vill fortsätta göra är att bygga ledande globala marknadspositioner i våra utvalda delar av djurhälsosektorn där vi ser att det finns då medicinska behov som inte är tillgodosedda. Och det gör vi både genom att driva organisk tillväxt och genom värdeskapande förvärv. När vi tittar på den organiska tillväxten så handlar det mycket om att vara där ute med sälj- och marknadsföringsinsatser för att tillmötesgå den efterfrågan som finns. Vi jobbar också väldigt, väldigt mycket med utbildningsinsatser. Vi utbildar ungefär 10-12 000 veterinärer på årsbasis. Alltså vidareutbildningar i de senaste behandlingsmetoderna och senaste teknikerna. Och det gör vi tillsammans med världsledande veterinärer inom sina respektive områden då, som hjälper oss att strukturera de här vidareutbildningarna. Och de är naturligtvis också ett viktigt försäljningstillfälle för oss, men också ett sätt att växa den totala marknadsstorleken när fler veterinärer lär sig att göra de mer avancerade ortopediska ingreppen till exempel. Innovation och produktutveckling som jag nämnde, det är viktigt att få ut nya, mer kostnadseffektiva produkter på marknaden. Det är viktigt för att driva tillväxten och göra så att fler djur får rätt vård och rätt behandlingar. Vi tittar också mycket på nya geografier. Vi har gått in organiskt i både Brasilien och Japan här de senaste åren. Och vi tittar också på att få ut alla våra produkter i alla relevanta geografier. Sen jobbar vi mycket med värdeskapande förvärv. Förvärven för oss är ett viktigt medel för att nå våra önskade marknadspositioner. Det kan handla om att gå in i en ny marknad, det kan handla om att få tillgång till en ny kundbas, bredda produktportföljen eller få tillgång till en ny teknologi.
Och vi förvärvar huvudsakligen framgångsrika, lönsamma bolag som har en möjlighet att växa ännu snabbare och utvecklas snabbare som en del av Vimian då. Hållbarhetsagendan ska jag säga något kort om. För oss är det en väldigt central del av vår affär. Vi jobbar med att förbättra djurhälsan och därmed också livet för de som lever med djuren. Vår hållbarhetsstrategi är fokuserad på människor, djur och miljö. Och vi har som ambition att leda det här arbetet i vår sektor över tid. Där vi vill vara den bästa arbetsgivaren i sektorn och över tid nå netto noll klimatpåverkan genom hela vår värdekedja. 2023 hittills för oss har varit ett starkt år. Vi har levererat en stark total tillväxt, omsatt ungefär 250 miljoner euro på 9 månaders basis. Vi har levererat en stark tillväxt i både rörelseresultat och vinst på sista raden. Och vi har levererat en organisk tillväxt på 13%, som är alltså mer än dubbelt så snabbt som marknaden i stort. Tillsammans med en hög rörelsemarginal. Och tittar vi lite framåt nu så kan vi konstatera att vi ser positivt på framtiden. Vi tror att vi kan leverera bra resultat både på kort, lång och medellång sikt. Det finns så oerhört mycket att göra när det kommer till att tillgodose de här medicinska behoven som finns där ute. Och där tror vi att vi kan spela en avgörande roll både när det kommer till att förbättra djurhälsan men också leverera värde i vårt bolag. Tack. Det var det. Ja, men då säger vi tack så mycket. En applåd till Maria Thalev-Tullberg. Du var så rask och effektiv, Maria. Tjoff, tjoff bara. Hur mår Vimian? Bra, tycker jag. Det ser man inte minst på den här sista bilden jag visade på 9 månaders resultatet. Att vi taktar på bra och vi ser att vi har bra momentum egentligen i alla delar av vår affär. Så att vi tror att vi kan växa bra organiskt och genom förvärv över kommande åren. Och vi ser också att de här innovationsprojekten som jag nämnde, att det kommer liksom ovanpå. Alltså vi har så mycket, mycket stor efterfrågan och mycket tillväxt att gå efter i vår kärnaffär. Och sen får vi de här innovationsprojekten att flyga som vi har tänkt också ovanpå, så tror jag att vi kan ha en fantastisk utveckling över de kommande åren. Mm. Och sen tror jag de flesta har hört talas om den här liksom pandemieffekten på husdjursfronten. Folk var hemma, kände sig ensamma, kände ett husdjur, det vill jag ha. Men det finns ju också en gräns liksom för hur många husdjur varje familj vill skaffa. Är er familj beroende av, er affär beroende av att det kommer fler husdjur, eller ni kan växa oavsett? Ja, så som det ser ut nu så kan vi växa ändå, men vi ser ju också att fler familjer skaffar husdjur, så att det är ju en liksom pågående trend. Men hela den här som jag beskrev, humaniseringen av husdjur, att husdjur har blivit fullvärdiga familjemedlemmar och sånt, det är en trend som har kommit olika långt i olika länder, men vi ser att den är i stort sett i alla utvecklade länder ser vi den här trenden. Japan som jag nämnde, Brasilien också. Men ser vi den fortsätta framåt samma kurva? Ja, det tror vi. Vi tror att marknaden kommer växa ungefär 8% på årsbasis fram till 2030. Mm. Och sen tredubbling pratade de om på bara några år. Hur har ni lyckats med det? Nej, men det är både genom en stark organisk tillväxt men också genom förvärv. Då. Så att vi har ju genomfört många förvärv under de senaste under 3 åren. Mm. Och när vi pratar om förvärv, kan vi se samma takt i förvärven som hittills, eller vad tänker ni? Ja, men vi hade en väldigt förvärvsintensiv period under 2021 och första halvan av 2022. Sen har vi haft lite lugnare i år, drivet av att vi dels har haft liksom mycket att göra med att konsolidera de förvärvade bolagen och se till att integrera dem på ett bra sätt. Samtidigt som vi har byggt vårt nätverk och vår pipeline. Så att vi har idag igen skulle jag säga en intressant pipeline av förvärv. Sen är det svårt att spekulera i exakt när det materialiseras. Då. Kan man tänka att det är köpläge på bolag just nu? Det kan det säkert vara. Så jag vet att jag hörde någon tidigare person här prata om värderingar och sånt som har kommit ner. Så att det får vi väl hoppas att det blir här framöver. Mm. Och varför ville du komma just hit till oss här idag och prata med oss om Vimian? Nej, men för oss är det viktigt. Vi har många stora internationella institutionella aktieägare. För oss är det viktigt att komma ut mer till privatpersoner och stärka bilden av bolaget så att fler förstår vad vi gör och vilka vi är och vad vi kan erbjuda över tid. Mm. Och
Publiken är nyfiken på dig. Jag har en fråga här. Varför har ni just era fyra nischer eller affärsområden? Hur har ni liksom byggt upp den tanken eller strukturen? Nej, men det utgår mycket från det jag beskrev, att vi har sett att här finns det inom allergi till exempel. En av 500 är allergiska, men bara en av 20 just får rätt vård. Det finns någonting där att gå efter. Det finns en stor efterfrågan från djurägare och från veterinärer på att adressera de här behoven och på att få de här djuren att må bra igen. Och det är så, det är där vi ser att vi kan verka. Och det är också nischer där vi ser att konkurrensen är lite lägre. Vi har aktivt valt till exempel att inte jobba med parasitläkemedel, för där finns det andra stora aktörer som har en väldigt dominant position, och då går vi inte in direkt där, utan vi har hittat våra segment av marknaden som är tillräckligt stora för att bygga ett stort globalt bolag, men där det också finns möjlighet att växa snabbare än marknaden i stort. Mm. Men det låter också som att det kräver mycket kraft och en ganska stor organisation att ha den här bredden. Det är proteser, det är diagnostik, det är liksom allt möjligt. Vad tänker du kring det? Nej, men vi är ett bra team idag. Vi är 1000 anställda. Av de 1000 anställda, ska jag också säga, det här sammanhanget är över 100 personer aktieägare. Så att vi har ett väldigt starkt engagemang för vår resa, både som bolag, för djurhälsan, men också för resan som noterat bolag. Mm. Och här är min andra fråga. Hur ser ni på att driva egna veterinärkliniker? Ja, vi har delägarskap i ett par veterinärkliniker, men det är inte vår liksom huvudfokus och vår huvudverksamhet, utan vi jobbar framförallt med läkemedel, medicintekniska produkter och tjänster till veterinärkliniker och diagnostik. Det är där vårt fokus ligger. Men är det intressant för er om man tittar framåt att driva egna kliniker? Jag tror att vi kommer välja att fortsätta växa. Det finns oerhört mycket att göra inom de områden vi redan är i, och fortsätta växa och utveckla dem och bredda erbjudandet där. Mm. Och om man ska se bakom då den här ljusa sidan av myntet med möjligheter, vad är riskerna med att investera i er? Just nu är det nog inte så mycket risk. Jag tror att liksom nyckeltalen i förhållande till värderingen talar nog för sig själv. Så jag tror att just nu, och just nu ser vi ju ett nyväckt investerarintresse i bolaget, eftersom värderingen anses som väldigt attraktiv. Mm. Och sektorn är ju också, går ju bra, och marknaden finns där och så. Men just om man tänker på det här med, för det är väldigt många branscher som vittnar om att det tajtar till med finansiering, och just det här med förvärv, att det liksom blir svårare, och vad tänker du kring det? Nej, men vi tittar ju kontinuerligt på förvärv, det är en del i vår strategi. Samtidigt så har vi en väldigt stark organisk tillväxt och kan växa och skapa värde utifrån det också. Så att jag tror vi kommer hitta en bra balans framöver där. Sen, vad tycker försäkringsbolagen om era produkter, och är de villiga att betala för dyra implantat? Vad säger de om det? Ja, alltså försäkringsgraden är ju väldigt hög i Sverige. Nu ska man ha med sig att i USA, där vi har stor del av vår försäljning, och andra marknader ute i Europa också, så är ju väldigt få husdjur försäkrade. Det är ju någonting vi ser positivt på, att fler husdjur blir försäkrade, fler kan ha råd med rätt vård och sådär. Sen i det stora hela, i en operation till exempel, så är själva implantatet en väldigt liten kostnad i det här stora hela. Alltså med veterinärens arbetstid, lokaler, all annan utrustning och så. Så att jag är inte säker på att försäkringsbolaget har så mycket synpunkter på just våra produkter i det avseendet. Mm. Men det är intressant, är det, för att det finns ju en otrolig kultur såklart av hälso- och vårdförsäkringar i USA på människor, men alltså tvärtom på djur. Ja, försäkringsgraden ökar ju hela tiden och växer, men det är fortfarande från ganska låga nivåer i USA. Då. Mm. Men hur kan det komma sig då? Jag menar, man har ju en väldig kultur av att alla ska ha sin egen hälsoförsäkring, så varför inte djuren? Har någon idé om det? Jag tror att det kommer mer och mer. I Sverige har vi en stark försäkringstradition. Jag tror att 80-90% av alla hundar är försäkrade i Sverige. Jag tror att det kommer mer och mer också i resten av världen. Mm. Och sen är det någon som undrar om det här med djurförsök. Hur testar ni era lösningar? Djurförsök? Frågetecken. Mm. Det är en jättebra fråga, och där har vi naturligtvis noggranna riktlinjer för, i den mån vi gör det så har vi väldigt noggranna riktlinjer för det. Och det, djurhälsa ligger ju oss, och djurens välbefinnande ligger oss väldigt, väldigt nära hjärtat såklart. Så det är extra viktigt att vi har noggranna processer och rutiner för det. Mm. Och så kan man ju fundera här, den svaga svenska valutan som vi har och den starka dollarn, hur är det liksom tumme upp hos er i resultatet, eller hur ser det ut?
Ja, alltså vi, nu den här organiska tillväxten jag pratade om är ju valutajusterad, så att där har vi ju rensat för det. Men det där påverkar, så vi har ju både stor försäljning i dollar men också en kostnadsbas. Vi har en stor del av personalen i USA. Mm-hmm. Och sen tänker jag på det här, just när man tittar på dagens volatila situation, har du liksom 3 stycken delar i er verksamhet som du är extra glad att ni har idag? Du tänker utifrån... Där vi står med det tuffa läget och sådär. Finns det någonting som sticker ut som går bra nu eller känns som en trygghet att ha med sig? Nej, men jag tycker egentligen stora delar av vår affär handlar ju om liksom hälsovård, sjukvård, sånt som är svårt att välja bort. Mm. Så där tror jag att liksom, det är ju någonting som alltid kommer efterfrågas, och det är någonting som vi ser alltid efterfrågas och efterfrågas även nu. Så där tror jag vi har en styrka i det, att vi håller inte på, till skillnad från andra husdjursbolag, så håller vi inte på med foder eller leksaker eller kläder eller så, utan vi håller på med sjukvård, och det kommer alltid prioriteras. Och när man har tagit in hunden från hundgården till sängen så kommer man inte låta den att avlivas då istället för att betala för någonting som kan vara... Nej, det vill man ju inte. Mm. Hur har det gått för er då? Vi har ju en skyhög inflation. Att hålla uppe priserna i takt, vad säger du om det? Ja, men vi gör ju prisjusteringar på årsbasis, och det har vi gjort i år också. Och vi har historiskt haft ganska liksom, fått hyfsat acceptans för att föra igenom de prisökningarna. Och det är ju som jag beskrev, när det väl kommer till djurägarens liksom, situation, så är det våra produkter är så en liten del av det stora hela där. Så att för oss har det gått bra att få igenom våra prisökningar. Mm. Sen får man ju faktiskt prata klimat också. Ni har en koldioxidreduktionsplan. Var har ni er största påverkan på klimatet som ni behöver jobba med? Nej, men vi har ju, dels har vi produktion internt. Vi producerar ju läkemedel själva, men sen har vi också en del kontraktstillverkning, och på implantatsidan så har vi i stort sett all produktion som ligger utanför bolaget då, och där vi jobbar med leverantörer. Så att i det som kallas för scope 3, där har vi vår största klimatpåverkan. Och där jobbar vi nu med att identifiera vad är de stora liksom delarna i det. Annars tittar man jämfört med andra bolag i sektorn i det som kallas för då scope 1 och 2, som är våra egna utsläpp. Då har vi relativt sett lägre utsläpp än många andra bolag i sektorn. Mm. Och vi ser ju att det här blir viktigt för oss att jobba med över tid. Och det är en viktig hållbarhetsfråga. Men det kanske allra viktigaste för oss är ju liksom djurhälsan och våra medarbetare. Det är där vi har liksom de hållbarhetsfrågor som ligger allra närmast affären. Mm. Sen har jag förstått som att ni är ute och letar ny vd just nu. Är det så? Hur kommer det sig och hur går det? Ja, precis. Nej, men vår vd, han annonserade sin avgång här i månadsskiftet juni-juli. Och nu, sen då egentligen kan man säga efter sommaren, efter semestrarna, är väl då rekryteringen igång. Så att vad jag förstår så finns det ett antal spännande kandidater i pipeline. Och vi hoppas kunna annonsera någon här så småningom. Men jag vågar inte lova exakt när. Mm. Om du skulle titta från ditt perspektiv, vilka parametrar skulle du önska att stärka upp i bolag nu då, när det kommer in en ny ledare? Ja, men vi vill ju ha någon som älskar djur såklart. Mm. Det är ju det viktigaste. Men det för behöver oss. Nog inte stärkas upp i bolaget, tänker jag. Det finns nog. Ja, nej, men det är viktigt. Vi är ett stort globalt bolag och noterade på Stockholmsbörsen. Så vi vill ju ha någon som tycker det är roligt och sådär. Sen är det mer en fråga för styrelsen kanske att definiera exakt kandidatprofilen och så, än att jag ska stå här och ha åsikter om min kommande chef. Mm. Var ser du er om 5 år? Om 5 år, ja, men då är vi nog en av de allra största spelarna på djurhälsoplanen globalt sett. Jag ser att vi har, med de möjligheter som finns där ute, alltså de här medicinska behoven som inte är tillgodosedda, den fragmenterade marknaden där finns stor potential för värdeskapande förvärv, och den uppbackning vi har från våra huvudägare och andra aktieägare, så tror jag att vi har möjlighet att skapa något riktigt stort här. Det blir spännande. Möjlighet att skapa något riktigt stort. Det låter vi avrunda, tror jag. Tack så hemskt mycket, och nu är det fika. En applåd. Tack. Och klockan 16.